Lita inte på kristna som säger till dig att vill du bli frälst? Om du säger ja så säger de, läs den här lilla bönen, frälsningsbönen, syndarens bön. Ja, Herre Jesus, jag tar emot dig. Tack för att du dog för mina synder och bla bla bla. Jag är nu en himmelsk medborgare och nu är jag frälst. Tack. Det är total lugn. Jesus har till och med sagt till mig i en dröm att många ber den bönen och ingenting händer. För att de har inte Jesus i sitt hjärta. Man måste sluta synda och börja lyda Jesus för att bli frälst och hålla ut ända till slutet, till den dagen man dör. Läsa frälsningsbönen, det är ett skämt. Så tro inte på de kristna som lär ut den falska satanistiska läran. Du måste lyda Jesus. Hebreerbrevet 5:9. När Jesus hade fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lyder honom.